1140 för matte 1A röd och 1152 är matte 1B. Ska vi se. Skriv talen i storleksordning med det minsta talet först. Så kan du väl börja med det. Så ja, A. Vi hade 7,1. Vi hade 7,08. 7,15. 7,2. Och 7,18. Ser ni att vi har två decimaler i tre stycken av dem. Så lika bra att sätta in också två decimal nollor till dem som har en decimal. Så nu har jag två decimaler alla, för alla. Så det är lättare för mig att se vad det är minst. Vad det är minst, det är 7,8. Så jag kan börja med den. Och sen, då stryker jag den därför att jag är klart med den. Så 7,10, det nästa. 7,15, det tredje. Och 7,18, det fjärde. Och sen 7,20 som är femte. Titta på B. Där har vi 2,01. 2,005. Nej, 2,105. Precis. 2,11. Och sen det sista. 2,015. Så ni ser här, det är tusendelar. Allihopa är nästan 1, 2, 3 stycken är tusendelar. Så sätta in nolla igen. Så att ni har också allihopa tusendelar. Eller tre decimaler. Nu är det lättare att se. Som ni har så här, 10 där, 5 där, 105 där, 110, 15. Så det minsta är 2,005. Det var bara 5. Och det nästa ska vara 10. Och det nästa ska vara 15. Och sen hoppas jag att vi har 105, 110. Det måste vara 2,105. Och sen 2,110. Är ni så pett noga så ni måste skriva den från original. Den här 7,10 är 7,1. Så suddar jag bort den. Och sen 7,20 är 7,2. Så suddar jag bort den. Exakt samma med den här. Jag suddar bort den så att det är från originalet då. Så att man behöver inte oroa sig om det. 2,11 blev det. Okej. Okay. Nu ska vi titta på C. Har vi C där? Ja. Jag kan ta här på andra sidan. C är det 0,9. Nästa är 0,87. Nästa är 0,902. 0,099. 0,99. 0,805. Okej, okay. Så ser ni att vi har en decimal, två decimaler, tre decimaler. Så jag vill göra dem i tre decimaler allihopa. Jag gör mig grön så att jag ser vilka som jag har ändrat. Så, nu har jag 900, 870, 902, 99, 805. Jag tycker att det är så, vad det minns. 899 är det minns. Så vi har 0,099. Sen tar vi bort den så att det är lätt för oss. Och sen vi har 805. 0,805. Så är vi klart med den. Och nästa. 0,870. Och vi har 0,900.
Tarada. Och det sista är 0,902. Då är vi klara. Och som sagt, om jag ska skriva dem i ursprungliga siffror, så den här blir 0,87 och 0,9. Jag suddade bort dem.